I'm happy to see you and to be at Jaspis again. I will read you some poetry, because that's what I do. I'm a poet. And I will read to you from a book of mine published in 2013, in Sweden. It's called Vitsvit. And it was published last year in the States. It's called White Blight in English. So I'll read in Swedish and in English, hopefully. And it's translated by an American translator called Jennifer Hayashida. So this book is about, it's a book of poetry. It's 70 pages long, and it's one long poem. So the entire book consists of one poem. And it's a poem about the experiences of revolutions and war and migration and whiteness and racism, and how these experiences condition the lives of different family members, how it conditions their relationship towards their histories, their futures, their bodies, their surroundings, their language, but most of all, to each other. So, you will hear it now. Min familj anlände hit i en marxistisk idétradition. Min mor fyllde genast huset med prydnadstomtar, vägde plastgranens för- och nackdelar mot varandra som om problemet vore hennes. På dagarna skilde hon mellan långa och korta vokaler, som om ljuden som kom ur hennes mun kunde tvätta olivoljan ur huden. Min mor lät blekmedlet rinna genom syntaxen. På andra sidan skiljetecknet blev hennes stavelser vitare än en norrländsk vinter. Min mor byggde oss en framtid av livskvantitet. I förortsvillans källarförråd radade hon upp konservburkar som inför ett krig. På kvällarna letade hon recept och skalade potatis som om det var hennes historia som fanns chiffrerad i Janssons frestelse. Tänk att jag sög på de brösten. Tänk att hon stoppade sitt barbari i min mun. My family arrived here in a Marxist tradition. My mother immediately filled the house with Santa knickknacks, weighed the pros and the cons of the plastic Christmas tree as if the problem were hers. During the day, she distinguished between long and short vowels, as if the sounds that came out of her mouth could wash the olive oil from her skin. My mother let bleach run through her syntax. On the other side of punctuation, her syllables became whiter than a winter in Norrland. My mother built us a future consisting of quantity of life. In the suburban basement, she lined up canned goods as if preparing for a war. In the evenings, she searched for recipes and peeled potatoes as if it were her history inscribed in the Janssons' temptation casserole. To think that I sucked at those breasts. To think that she put her barbarism in my mouth. My mother said, "It seems it has never occurred to you that it is from your name civilization descends." My mother said, "The darkness in my belly is the only darkness you command." My mother said, "You are a dreamer born to turn straight eyes aslant." My mother said, "If you could regard the circumstances as extenuating, you would let me off easier." My mother said,
Never underestimate the trouble people will take to formulate truths possible for them to bear. My mother said, you were not fit to live even from the start. My mother said, a woman dug out her mother's eyes with her fingers so the mother would be spared the sight of the daughter's decline. My father said, you have a tendency towards metaphysics. Still, I schooled you in the means of production when your milk teeth were intact. My mother said, your father lived for the day of judgment. So did your mother, but she was forced to other ambitions. My mother said, in your father's sleep, you're executed together. In your father's dream, you form a genealogy of revolutionaries. My father said, your mother fed you with imported silver spoons. Your mother was everywhere in your face, frantically combed out the curls. My mother said, for a lifetime I envied your father's traumas until I realized that my own were far more remarkable. My mother said, I've spent a fortune on your piano lessons, but at my funeral you will refuse to play. My mother took the dream out of my father's hand and said, all this sugar will not make you sweeter. Walk a lap around the house before you take the insulin. My father said, I have lived my life, I have lived my life, I have done my share. Now nothing remains of the halcyon days of youth. My mother said to my brother, be aware of strangers. Remember that you have nothing to return to should they become dangerous. My brother said, I had such a strange dream that dawn died in my eyes before sleep had cleared. A humanity of sugar and slaughter. When I bid farewell to the light, I knew everything. My mother said, from the division of cells, from a genetic material, from your father's head, but not from me. My father said, from the clash of civilizations, from a fundamental antagonism, from my tired head, but not from her. My father said, if it were possible to compete in martyrdom, your mother would do everything to lose. My mother said, the heart is not like the knee that can be bent at will. My father said, even the rooster who does not crow gets to see the sunrise. My mother said, but if the hen does not lay an egg, she will be served for dinner. My father said, your brother shaved before his beard started to grow. Your brother saw the terrorist's face in the mirror and wanted flat iron for Christmas. My brother said, someday I want to die in a country where people can pronounce my name. My brother said, do not think it is in your power to offer me anything. My father said, whose father are you rendering? My mother said, whose mother are you rendering? My brother said, whose brother is being referred to? My grandmother said, if you don't finish chopping the vegetables soon, there won't be any dinner. My father said, to those who have, more will be given, and from those who lack, even more will be taken. My mother said, take some more milk before it turns. My mother said, wouldn't it be strange to feel a single night like this one, my language in your mouth? My father said, one spoonful for the executioners, one spoonful for the emancipators, one spoonful for the hungry masses, and one spoonful for me. Min far sa, en sked för bödlarna, en sked för befriarna, en sked för de hungrande massorna och en sked för mig.
Min mor räckte glaset till sin mor och sa, nu är vi kvitt, här har du mjölken tillbaka. Min mormor sa, din mor härstammar från den uppgående solen. Hon fick namn efter blomsterknoppen för hon föddes på våren. Din mor gav dig namn efter en krigerska för att utrusta dig för vintern. Min mormor sa, i Maracho om våren växte myntan längs med bäckarna. Förtäljer dikten du skriver någonting om detta. Min mormor sa, din osnutna lilla byracka. Kom hit ska jag ta dina mått och sticka dig en ylletröja. Min mor sa, om vi möts igen ska vi låtsas att vi inte kände varandra. När du var hungrig och det var jag som bar på mjölken. Min bror sa, svarta gryningsmjölk, vi dricker dig om natten. Min bror sa, det förflutna är ett övergrepp som aldrig ska fullbordas. Min mor sa, skriv så här. För mina utsikters skull offrade min mor allt. Jag måste bli henne värdig. Allt jag skriver ska vara sant. Min mormor sa, skriv så här. Mödrar och språk liknar varandra i det att de oupphörligen ljuger om allt. Min mor sa, alla familjer har sina berättelser, men för att de ska fram krävs någon med en särskild vilja att vanställa. Min mor sa, du förvanskar skadan med din olyckliga lögn. Det finns en stumhet som inte kan översättas. Min bror sa, det är alltid något ofullkomligt som förblir ofrånkomligt. Det är alltid något ofullständigt som fattas. Min mor sa, din familj ska aldrig återhämta sig från lögnen som förpliktigar. Min far sa, din familj ska aldrig återvända till hustaken när det svalnar. Min bror sa, din familj ska aldrig återuppstå som rosor efter en brand. Min mormor sa, det finns en tid för allt under himlen. Tid att återvända till hustaken när det svalnar. Min mormor sa, pistagenötter till den tandlösa, radband till den gudlösa, mattor till den hemlösa och en mor till dig. Min far sa, arbete till de arbetslösa, löner till de lönlösa, papper till de papperslösa och en far till dig. Min bror sa, sladdar till det trådlösa, organ till det kroppslösa, transfusioner till det hjärtlösa och en bror till dig. Min mor sa, syrgas till den livlösa, vitaminer till den håglösa, proteser till den benlösa och ett språk till dig. Min mor sa, jag ska återta det som tillhör mig. Du ska möta döden berövad på språk. Mållös är du kommen, mållös ska du gå. Min far sa, jag skrev om bröd och rättvisa och så länge den utsvultne kunde läsa gjorde mig typsnittet detsamma. Min far sa, serifferna sticker i mina fingrar. Min far sa, hur mycket motstånd kan människofettet bära innan piskrappen permanentas? Min far sa, om du glömmer bort alfabetet hittar du det på min ryggtavla. Min far sa, först när du förlåter den som angett dig vet du vad våld vill säga. Min far sa, det fanns de som avrättades i gryningen innan sömnen skingrats. Min mor sa, det fanns de som fick betala för kulorna för att få begrava sina döttrar. Min mor sa, in i vilken segrades natt slungade denna seger oss. Min far sa, din morbror fanns med på en knastrande telefonlinje. Din morbror raffinerade sina liknelser med varje piskrapp. Min bror sa, begrav mig inte här. Begrav mig där piskorna är virtuella. Min morbror sa, allting kommer du att glömma.
utav minnet som du alltid kommer att minnas. Jag minns att innan kriget tuggade soldaten med mina tänder, agitatorn skrek med min hals. Min morbror sa, för mina sluttande axlars skull, för mitt ständiga leende, för denna stenhög skull som en gång var mitt hus. Min morbror sa, finns det någon pöl där kriget inte tvättat sina blodiga händer? Min morbror sa, det fanns de som avrättades i varje soluppgång. Det fanns de som stannade kvar och såg domsluten verkställas. Min mor sa, varför åkallar de Gud från hustaken? Har de glömt att det var Gud som höll i piskan när deras mödrar torterades? Min mor sa, visa mig den som bebor sitt ansikte, så ska jag visa dig den som inget ansikte förtjänar. Min bror sa, jag vill veta vem som förnedrades för min skull. Vilka affiniteter jag gjort mig skyldig till och vilka repressalier som väntar. Min bror sa, det finns en slakt som alltid ska pågå för ett tecken ingen kan minnas. Min morbror sa, vad ska det bli av oss sedan vi utkämpat vår befrielse med samma medel som hållit oss fångna? Min far sa, kroppar utan klarhet, kroppar utan skugga. Min bror sa, vanan att knäböja ska ersättas av glädjen att befalla. Min far sa, det finns ett krig som utspelar sig innan mötet. Det finns en fiende som störtar fram ur mina händer och läppar. Min bror sa, det finns en feber som eskalerar för varje slag. Det finns en maskin som hamrar i avstängt läge. Min far sa, våldet är ett språk i vilket handen excellerar. Min far sa, när vi ger efter förmåga och får efter behov. Min mor sa, när vi ger efter förmåga och får efter behov. Min bror sa, när alla orättvisor och historien själv tar slut. Min mormor sa, när du är lika gammal som jag, då ska alla orättvisor och historien själv ta slut. My father said, when we give according to ability and receive according to need. My mother said, when we give according to ability and receive according to need. My brother said, when all injustices in history itself ends. My grandmother said, when you are as old as I am, then all injustices in history itself will end. My father said, do not bury me here. Bury me where all property has been expropriated. Do not give me a tombstone. Dedicate your halcyon days to me. My mother said, it is better to dream that you are dead than to die of all the dreams that invent you. My grandmother said, do not bury me here. Bury me where the mint grows along the streams. Set the table for a feast. Serve my most delicious stew. My uncle said, the war has never ceased. You've only ceased being the victim of war. My mother said, do not bury me here. Bury me where the veneer of civilization has peeled. Spit out my language. Return the milk to me. My grandmother said, when you are from a place, it is inescapable. You can say, I changed there. I left the gathering of stones. Or I was never intended for frost-ridden dawns. But you cannot say, I am from nowhere, I belong to no place. My father said, the one who travels is redundant to the place they came from. My mother said, the one who travels think they are essential to the place they come to. My father said, the one who travels is redundant to the place they come to. My mother said, the one who travels think they were essential to the place they came from.
My uncle said, the one who travels knows nothing about place. My father said, we're still there even if time has separated us from the place. My mother said, our ceilings are as high as the floor warrants. My father said, the farther you move from the scene of the crime, the more you're bound to it. My mother said, the more you care for the wound, the more it festers. My grandmother said, what you lose on the swings, you gain on the roundabouts. Min far sa, ju längre du rör dig från brottsplatsen, desto starkare binds du till den. Min mor sa, ju mer du vårdar såret, desto varigare blir det. Min mormor sa, det du förlorar på gungorna tar du igen på karusellen. Min morbror sa, glöm inte att du gick på dessa gator som barn. Glöm inte att det enda som räknas i en revolution är döttrarnas domslut mellan diktraderna. Min mor sa, om du inte talar till någon för vilken du kan överge språket, finns det ingen mening med att du talar. Min morbror sa, om du inte darrar när du korsar en gräns, är det inte gränsen du har korsat. Min far sa, eftersom ingen som tillhör dig begravts i den här jorden, tillhör den här jorden inte dig. Min mor sa, först när du begraver mig i den här jorden, tillhör den här jorden dig. Min mor sa, som en mumies lindor binder du upp berättelsen, som en flod där historiens alla smutsiga vatten strömmar. Min mor sa, tiden kommer att springa i fatt din tunga. Min far sa, vem blir mållös i en dikt om språket? Min mormor sa, vem blir blottad i en dikt om begäret? Min mor sa, vem blir förrådd i en dikt om förräderiet? Min bror sa, priset är aldrig så högt som när du inte tror att någon betalar. Min far sa, tala det språk som betalar ditt bröd. Min mormor sa, tala det språk som behåller avståndet till det som skett i orden. Min bror sa, tala det språk som väcker liv i maskinen. Min mor sa, tala det språk som är värt priset för att förråda mig. Min mor sa, din skillnad är orörlig och stum. Nej, din skillnad är ett frammanat monster som kräver sin tribut. Din skillnad är dömd att upprepa sin fråga. Min bror sa, det enda språk du kan fördöma en förgripelsen på är förgriparens språk. Och förgriparens språk är ett språk som uppfanns för att rättfärdiga förgripelsen. Min bror sa, som en medbrottsling bland dem, som en hantlangare bland dem, med fingrar skrämmande röda av blodet från deras civilisation. Min bror sa, när självgodheten skämmer blicken, när resentimentet förhärdar hjärtat, när oförrättare lägger sig kring munnen, då ska du minnas ett bett genom ett annat. Min mor sa, säg mitt namn när spottloskan landar. Min bror sa, vi ska framhärda i att ödelägga. Vi ska vara lika känsliga som våra ömmaste punkter. Vi är inte förpliktigade att stångas mot väggar. Vi är den malande rörelsen vi kommer att uthärda. Min mormor sa, ett sår i gryningen där den sömlösa natten tränger in. Ett mörker som inte kan gripas. En förnimmelse om himlar där andra månar vilar. Min mormor sa, var är den vind som ska undsätta oss? Min mor sa, var är den mjölk varje andetag kräver? Min far sa, var är det ris vi bundit för våra ryggar? Min far sa,
Du ska bespråkliga min ansiktslösa längtan. Det finns ett ord som är det sista att överge människan. Imorgon är en stavelse närmare. Min far sa, gör mig till sten för din slunga. Gör min mun till läppar för din klagan. Mina knän till din förnedringsbrustna pelare. Min bror sa, minnena frodas på marken som ett anspråkslöst ogräs. Hur långt måste vi gräva i våra spår för att avlyssna rötternas klagan? Min mormor sa, ni ska förvalta deras genomträngande klang. Ni ska plantera den i en mark som förflyttar sig i er rastlöshetstakt. Min bror sa, alla de frön som fick denna dom att falla i denna jord och aldrig gå i blom, det är för dem jorden ska rämna.